Kan jag slå sönder det här trädet här uppifrån? Jag tror det. tror jag i alla fall. Jag tror jag funkar. Ja! Jag dog. Tja, Magnus och välkomna till en ny highlight-video. Om ni vill kolla på den är det bara kolla vidare. Och om ni vill se livestreamen som är idag, klockan 19.00, så är det bara klicka på länken i beskrivningen så kommer du se den. Vi ses där. Ja, oh, nej, jag verkar inte lyckats imponera på någon med det här med Roblox-grejen alltså. Oh, ja, skitsamma. Vi kör. Och då blir det lab-experiment med Maxbox då? Nej, då blir det Online Business Simulator 2. Jag har ju märkt det att min YouTube-kanal går ju åt helvete nu. Så jag måste starta en ny online-business med den. Och den online-businessen startar man i Roblox. Okej. Jag är CEO av Stamsite Business. Vad heter min business? Stamsite Business. Det är fan shit namn alltså. Här är en snubbe som jobbar för mig. Och hur man jobbar är att man går till den här datorn. Work online, jag vet inte riktigt vad det är jag jobbar med, men jag work online i alla fall. Och när jag work online så går det bättre att klicka på knapparna. Och det är det här man förstör sitt tempo med. Åh, jävlar. Åh, jag hoppar ur. Nej, jag måste fortsätta jobba. Jag råkar hoppa ur igen. Nej, jag måste fortsätta. Times up. Och så tjänar du pengar. Jävlar, $2,000. Så lätt. Vad fan har jag kommit in till? Åh, jävlar, hej du här. Hej! Hej! Jag kör ett jävla spel där man försöker bli rik genom att jobba online. Men jag kom på att det här är fan ganska jäkla primitivt. Så vad säger du Max? Ska vi köra lab-experiment istället? Det låter trevligt. Vi kör, för fan. Alla spelar Valheim just nu. Det är därför ingen kommer hit. Varenda gång jag har skrivit till någon. Så har de skrivit att de spelar Valheim. Eller Valheim. När kommer det nya virus om Maxbox på YouTube? Ja du Max, när kommer det nya virus från dig? Ja, det är en bra fråga. Någon gång. Det var ett bra svar. Var det Valheim? Det är något spel som jag antar är som Ark då, eftersom Smurre jämför med Ark. En bättre version av Ark kan vi kanske säga. Det verkar vara något survival game som har kommit nu. Som alla kör. Om vi känner oss för utanför sen så kanske vi kan ta och starta Valheim också. Om alla spelar, varför ska jag inte också spela? Jag kan ta alla ner under tiden. Jag har ingen aning vad det är, men fan, let's go senare. Nej, jag dog. Dog du? Ja, den landade rakt på din platta. Mm. Ja, en sphere! Jag gillar spheres. De är asgoa. Nice. Jävlar, han fick det nästa alla fyra unger. Mycket regn där. Ja. Folk har varit döda nu. Ingen har åkt högre upp, va? Nej. Så det här är det högsta man kan vara. Åh, de vill shrinka. Nej, nej, inte jag, inte jag. Åh! Allas andras kuber förutom min! Nice! Åh, nej. Åh, nej. Hinder. Inte med. Inte jag. Oh, yes! Alla andra dör av Oscar! Nice. Jag är en diamond fan. Okej, nu vill jag stå här nere för att ni ska dö först av den där. Jag är inte fan. Nej! Vem var det som dog sist? Det såg ut som det var typ samtidigt, så jag vet inte. Jag vann! Yes! Okej, en till vinst. Sen kör vi Valheim. En till vinst till och med. Alltså, då menar jag att vi kommer köra ett game till, men det är garanterat att jag vinner. Döpte mig till det. Och till PlayStation Network. Snälla, inte. No! Du dog. Dang, alltså. Fan. Du hade fel om att du skulle vinna den här gången. Jag kommer inte ens ihåg att jag sa det. Ingen kommer ihåg det. Det var ingen som kommer ihåg det överhuvudtaget. Och Elias har inte redigerat med det. Så, ja. Det gick bra. Är du kvar? Mm. Okej, då är vi på det. Okej, nu är det Maxbox försök. Ska vi se om han lyckas överleva detta. Han kanske vill ha en lavaspinne. Nej, helst inte. Åh, vänta. Du får överleva en stund. Jag ska gå och hämta en vitamin well bara. Jaha. Kom, strax. Håll över dig.
Oh, folk dog. Nu dog jag också. Vann du som fan? Jag lyckades komma tre i alla fall. Åh, oh, nice. Okej. Okay. Ja, nej, då... eftersom alla kör Valheim så får vi gör det också, antar jag. Åh, oh, jävlar. Fel setting så allting direkt från början. Jävlar, jag älskar sådana spel. Åh, oh, vänta. John skrev. Valheim? Ja, är du på? Kolla! Direkt! Jag startar spelet bara. Och någon av mina kompisar bara, vad spelar du Valheim? Jag vill vara med! Klart som fan att jag vill vara med! Jävlar! Hej John! Nej men hallå! Hej! Du såg att jag satte igång detta spelet. Det kan ha varit så att jag har kört det i någon timme. Alltså idag, men jag har kört lite mer. Så, här är vår karaktär. Stark. 90 Geheim. 90 Geamus. Jävlar. Riddare. Mm. Eller vad var det, vikingar? Okej, och då start. Let's go! Jag bara väntar. Skitspel, säger han. Smurre, du ska inte... Kolla, nu kommer alla vänner in. Man spelar Roblox, alla vänner försvinner. Och sen man spelar annat, alla förutom Maxbox försvinner. Jag kommer bara hit för att säga, det är ett skitspel, säger han. Och nu sitter han och spelar det istället. Har jag sagt att det är ett skitspel? Vi snackade om det för typ en halvtimme sen. Så bara alla sitter på att spela, han sitter på att spela det där skitspelet. Och så nu liksom så ska du köra det också. Ja, men alla mina vänner dissar mig förutom Maxbox när jag spelar Roblox. Och nu dissar du Maxbox. Maxbox! Maxbox alltså. Det borde han fan heta på Roblox. Ja, exakt. Nu vill jag spela vad alla andra spelar, så nu var jag tvungen att dissa Maxbox. Vem ska du köra med? Med John, såklart. Okej, vad fan är det som händer här? Så storyn är att du har dött, alltså egentligen. Mm. Och du hamnar i en värld som ägs av Odin. Och du måste bevisa för Odin att du ska få komma till Valheim. Så du måste klara dig igenom spelet för att liksom få Odins godkännande. Liksom. Okej, så det är... Valheim är liksom synonym för Valhalla, eller är det ett annat ord för det? Vet jag faktiskt inte. Så just när du blir carried till den här nya världen då som du får respawna i. Okej, nej men välkommen. Vad är det här du? Ja, det är jag. Vad far du röpte till? Njord Tyr Hans? Ja, Njord Tyr Hans. Isländska. Han är ju... Okej. Oj! Ja, oh, jag levlade upp när jag slog John. Oh, fan, jag får slå dig mer. Oh, just det. Nu, se upp nu, Marcus. Trädet kommer falla på dig annars. Det kan göra. Jaha, det ser inte ut falla på mig. Det ser ut att falla upp i en grej. Falla upp i ett träd. Ett träd full upp i ett träd. Alltså, det är för fan helt sjukt. Jävlar. Det trädet också. Nu har jag sett allt. Kan jag slå sönder det här trädet här uppifrån? Jag tror det. Tror jag i alla fall. Jag tror jag inte. Ja. Jag dog. Ja, då får du bara springa tillbaka dit. You feel cold. Har vi ett hus? Ska vi bygga mer hus här? Ja, vi kan bygga en liten brasa annars. Då tar vi floor. Aj! Ah! Varför låg du inte brasa precis där jag stod? Du gick in i den. Det var inte jag som gick in i den. Jo, det var det. Fan, alltså, du försöker grilla mina fötter. Alltså. Fan, Marcus är ju pro på det här. Ja, exakt. Jag har spelat Fortnite, vet. Detta. Med bygga och sådär. Okej, vi ska se. Jag har fått några grejer här. Crude bow! Juhuhu! Leather scraps. Ja, vi måste döda rovdjuren. Okay. Men vad fan ska jag alltid brinna när man går ut där? Jag dog. Jag tar och flyttar den där, ja. Flytta den där jävla branden! Branden ska inte vara precis vid dörren. Varenda om man går ut så dör man. Och just det, fan. Jag har ju för fan sämsta grafik på. Jag glömde av det. Det här är fan quality content. Kolla här nu hur bra det kommer bli nu när vi har kommit till HD som dåligt. Åh, jävlar!
Jävlar, det var, alltså, det var lättare att se det andra. Men vad fan jävla skillnad. Du, här ser det ut att vara någonting. Åh jävlar! Ett stup typ. Eller en vallgrav. Eller... Väldigt konstig genererad terräng som genererat typ en å med bollar i. Åh oh, shit, jag tränar. Åh, oh, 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 jag var nära på att träna. Nej, nej. Oh, oh. Gör inte det. Okej. Okay. En deer, oh deer. Alltså. Oh. Nice. Och en boar. Oh, här, har vi en boar här? Oh, det var tre stycken. Nice, nice, nice. Åh, oh, det är jävla... Åh, oh, han splashas på ett slag. Jävlar. Den här kniven är one hit wonder. What? Jävla kniv. Detta är oh, så mysigt. Åh, oh, ner. Åh, oh, okej. Okay. Men du har en kniv. Det är ja, mycket bättre. Ja, exakt. Okej, okej, okej. Take it. I'll take it. Nice. Det var en one hit wonder. Alltså. Oh, nu kommer en sån här jävel. Alltså. Neck. Nej, vända in dem. Ja. Se inte mig. Oh! Så ja. Jävlar. Oh! Deer trophy. Fick du en trophy? Ja. Nice. Vi kan slåss med botten. Botten, bossen. Botten. Va, kan vi? Ja. För har du sett de här röda stenarna som är här och var? De berättar lite tips. Och den ena sa att man ska använda... Ja, det är typ som en liten gåta. Och den ena sa att man skulle använda de där hornen. Ja. Men det kanske är smart om vi uppgraderar våra grejer. Och... Han är ju vällös. Han vill ju bara vara med i gänget, liksom. Ja, det är här man sacrificer. Okej, men då kör vi. Du vill inte ha bättre grejer. Nej, nej, fan. Stream är snart över, så vi kan inte skaffa... Vänta, vänta, jag måste bara äta någonting så att jag fyller upp min hälsa. Oh, det är smart, det är smart. Svamp! Ja, just det. Svamp får mig as mycket liv, va? Ja, maten är klar. Fine. Maten är klar, bara går in i elden och bara brinner. Ja, den är klar. Okay, men jag tror jag är redo för en boss. Ja, jag då. Mm. Och du har fan en pinne som du håller på fel håll. Man kan också dodge om man vill. Åh oh, nej, dodgea rakt in. Dodgea rakt in i elden. Nu jävla ska vi raida. Ska ni döda en boss innan du avslöjar? Jo, exakt. Det är det vi ska göra. Offer. Är det fel item? Incomplete offering, dear trophy. 1 av 2. Men va? Så, vi kan inte ens möta på oss, vi är inte ens redo. Fy fan vad antiklimatiskt detta blev.